att de som är här borde ha ett liten, en liten medalj faktiskt. Där kommer lirarna, ja. När vi kommer tillbaka svarar vi på frågan, närmar sig Helsingborg kval- och nedflyttningsstrecket i Allsvenskan? Och kan AIK haka på yttersta toppen? Resultatet med start 17:30. You are changed, Thorin. The dwarf I met in Bag End would never have gone back on his word. Am I not the king? Hobbit, The Battle of the Five Armies. Premiär 15 augusti på C-more, på cmore.se och i våra appar. Superskurken Gru återvänder ännu skurkigare. Till sin hjälp har han sina döttrar och minionerna. Okej, this is bogus. Dumma mig 2 visas på C-more, på cmore.se och i våra appar. Se mer av Pacific Rim på cmore.se och i våra appar. Koppla av i sommar med en bra bok eller ett magasin. Köp nya Xperia Z3 Plus så får du Storytel eller Readly på köpet i 3 månader. Nu med mycket mera surf. Välkommen till Telia. Om du bara vill göra en enda pyttesak som är helt ovärderlig för miljön, då är det att avstå från jätteräkan. Sändningen presenteras av Topptipset, spel på 8 matcher. Lendo, jämför lån från flera banker. Boston Celtic Barbecue Cheeseburger från O'Leary's. Och blåkläder, yrkeskläder, skor och handskar. Här öppnar rullet för Jordan Larsson. Ingen offside-avblåsning, friläge för Larsson som rullar in målet. Han brustar för AIK. Nu jagar man ett fjärde mål i matchen. Ja, här är kampen. Vem får paraplyt? Jag har kostym på mig så jag tycker jag ska ha det. Andreas Alm, vad säger du om den här... Ja, du har också svit på dig under jackan. Vad säger du om AIKs förutsättningar inför den här matchen? Det är klart att det är goda. Det är sällan vi förlorar nu för tiden och vi är... har spelat många matcher. Vi ser dem som är för det. Klart, när man kommer in och spelar ännu fler så blir det tufft utifrån belastning. Men vi har många spel att tillgå så att det finns inga ursäkter där. Det var ett tufft uppdrag i Europa League-kvalet härom sistens. Är alla verkligen fräscha? Förlåt, jag hörde inte. Är alla verkligen fräscha? Ja, det tror jag. Sen är det klart att när du spelar där en gång i veckan så kanske du på ett annat sätt känner att du liksom inte har spelat på ett tag och sådär. Men många spelare som är bekväma med att spela tätt och kan gå ut och spela med en lårkaka och tycka att fan, det här är ju säsong. Tack så mycket Andreas Alm. Lycka till AIK. Här står Henrik Larsson. Henke, vad kan vi förvänta oss av HIF idag med tanke på insatsen senast? Förhoppningsvis förmodligen mer noggrannhet än vad vi hade senast. Framförallt i omställning från försvar till anfall. Vi slår bort alldeles för många bollar. På så sätt så kommer vi inte in på motståndarnas planhalva heller. Och dit in måste du komma för att kunna skapa ett tryck och på så sätt kunna skapa några målchanser. Du har en struken spelare tätt in på matchstart, Jensen. Backen, vad hände? Ja, det är en skada tyvärr. Så att, men vi får bara hantera det. Så är det. Lycka till. Tack. Där har ni förutsättningarna från Henrik Larsson och Andreas Alm. Paraplyt ner. Åke, Anders tar över. Nu börjar underhållningen. Ta ner du paraplyet, Lasse. Vi sitter under tak. Tack och lov, jag och Anders. Vi har alltså den här förändringen som var väldigt sent inkommen. Det var bara några minuter före matchstart. Det är att Viktor Paulsson då tar över Hellstrup Jensens mittbacksplats.
och istället Bojanic då på det centrala mittfältet för Paulsson. Ja, precis. Paulsson är ju, kan spela där, har gjort det förr och det är ingen konstigt. Det som är jobbigt för dem är att Hellstrup har varit riktigt bra i år. AIK gör fyra förändringar jämfört med den senaste allsvenska matchen. Och det är till exempel att vi har Stamatopoulos för andra gången i år som målvakt, Sonko Sundberg. Och det är Brusta, men Stefan Ishizaki i allsvensk kostym igen när Martin Hansson för 299 gången ska döma igång en allsvensk match. Dramatik när det handlar om förändringar. Och det här är alltså förändringar som är noterbara. Och viss dramatik naturligtvis när det är Hellstrup Jensen som du var inne på, Anders, som har varit kanske den bästa backspelaren. Och given, han har spelat alla minuter så här långt i allsvenskan för Henrik Larsson. Lånet från Horsens som dessutom förlängde och blev permanent transfer i somras, här i sommar för Helsingborg. Och jobbigt att byta mittbackspositionen så här tätt inpå. Det är den viktigaste rollen nästan, som man helst inte vill byta i alla fall i onödan. Helsingborg som har haft Paulsson 9 gånger som mittback. 6 gånger i ett 4-4-2-system. Och 3 gånger när de har mer agerat i en trebackslinje. Och senast när Larsson och Paulsson spelade som mittbackar i ett 4-4-2-upplägg. Det var hemma mot Gävle och då förlorade Helsingborg. Stället upp in på mittfältet Bojanic. Som har fått finna sig efter att ha varit startare i början av säsongen. De 5 första matcherna från start. Men här har han blivit en avbytare. Det är Simovic som testar matchens första skott och det är ett avslut. Och därmed har Henke Larsson kommit upp i lika många avslut på bara ett par minuters spel mot AIK som under hela matchen mot Djurgården. Det var en försvinnande statistik i det avseendet. Bara ett enda avslut mot Djurgården i förlustmatchen. AIK som egentligen spelar med samma elva. Det är bara Eliasson som har blivit utbytt mot Brustad. Här kan bli någonting för Goitom som driver fram. Har med sig Brustad, norrmannen. Ishizaki satsar i närkampsspelet. Och får i Peivi då, vars pondus AIK gärna vill ha på planen. Bangura. Skott och det är inte ofarligt. Inte alls. Där får vi se prov på lite AIKs bredd i anfallsspelet här. När man har Ishizaki och Bangura på kanterna. Dessutom Brustad och Goitom på topp. Då har man en kvartett där som är ganska farlig offensivt. Och det är också tydligt att Bangura har frihet att kliva in i plan och göra det från den utgångspositionen. Man har mittfältar som kan täcka upp till exempel Ofori. AIK som annars får leta rätt länge för att hitta senaste bortasegern utanför Stockholm. Vann oktober månad mot Brommapojkarna på Tele2, men ytterligare 1,5 timmars bilfärd söderut till Norrköping i augusti månad för att hitta 4-2 mot Peking. Ja, det där är faktiskt en sak som kan spela in mentalt också, att man inte vinner på bortaplan. Det har börjat prata lite grann i AIK led och som spelare så känner man av det. Och ju längre tiden går, ju mer påtagligt blir det också. Larsson som gärna vill ta hand om de långa uppspelen för Helsingborg. Ofta siktas de mot den långa Simovic. Simovic som är den främste målgöraren under säsongen för Helsingborg. Bojanic. Och det blir ju även en förändring. Vi pratar om förändring i backlinjen, men dynamiken i Helsingborgs mittfältspel blir ju också förändrad. Bojanic är ju en helt annorlunda speltyp jämfört med Paulsson. Ja, det blir det. Och jag tycker Helsingborg kan egentligen behöva en sån spelare som Bojanic här som kan när han är i riktigt bra form, vilket har varit lite jobbigt kanske emellanåt för honom. Men han kan hitta in sån här instick och komma in i 10-positionen. Helsingborg, jag tycker att de har haft problem att komma in framför backlinjen precis som bakom backlinjen.
Bojanic som blev inbytt senast mot Djurgården just för att man ville öka kreativiteten. Och det kom en viss effekt i den matchen, även om den ebbade ut ganska snabbt. Stefan Ishizaki. Etoho får finna sig att bli lite pressad. Någonting som Helsingborg har pratat mycket om under veckan är just att vara mycket mer distinkta och mer bestämda i pressspelet. Hela vägen från toppspelarna ner till backlinjen. Och det var ju lite av Henrik Larssons eget adelsmärke. Ja, det var han ju faktiskt en av de absolut bästa på i världen skulle jag säga. Ishizaki. Mycket boll på Ishizaki i inledningen. Hittar han ett samarbete med Peivi. Paulsson röjer undan. Bojanic. Helsingborg som vill gärna starta de här snabba, kvicka spelvändningarna stoppas av Ofori, men Bojanic kommer tillbaka. Ofori kommer tillbaka! Och så blir det frispark för Helsingborg. Tyckte att det var en regelrätt brytning från Ofori som gör det där väldigt bra. Därmed skulle han kunna fått frispark lite senare. Båda tränarna pratade före matchen om duellspelet på mittfältet. Förväntar sig ett stenhårt spel. Ofori spelar ofta fritt mot Peivi. Jordan Larsson går in i den närkampen, studsar bara på Sundberg. En satsning av Sundberg där, de två unga spelarna som tar duell. Ingen väck undan. Och det är klart att Helsingborg-spelarna som gick ut och offentligt bad om ursäkt efter sin insats mot Djurgården måste prestera någonting mycket bättre. Här blir det frispark såklart när Atakora får en arm runt halsen av Etoho. Och AIK måste ju börja plocka poäng på bortaplan. När de övriga guldkandidaterna delar poäng mot motståndarna så finns det en väldigt fin möjlighet för AIK att här ikväll komma närmare. Simovic touchar, försöker toucha ner till Jordan Larsson. Det där samarbetet har stämt bättre efter mästerskapsuppehållet. Och det här var faktiskt ett riktigt fint läge. En bra löpning av Jordan Larsson här som tar en båglöpning och hade Simovic vunnit nickduellen så hade det kunnat bli ett friläge. Timingen var bra. Bangura, frispark. Bojanic som värvades till Helsingborg av sin gamle tränare i öster. Roar Hansen som gärna ville se honom tillbaka, men då kom han från IFK Göteborg där han hade väldigt lite speltid. Alm noterar att det är mycket folk in i straffområdet. Ishizaki och får träff, en liten träff med skallen. Och det är Brustaf som var uppe på höjdduellen. Per Hansson, ryktenas man. Det sägs att han är väldigt, väldigt nära. Kanske redan till och med klar för Köpenhamn. Och att det här skulle kunna rent teoretiskt sett vara hans sista match i Helsingborgs tröjan den här gången. Läge för Vedo att sätta Larsson fri när Nisse Johansson var borta ur position. Etoho stark i närkampsspelet. Bangura stoppas av Landgren. Den multikompetente Andreas Landgren. Och så frispark hemmalaget. Det är väl en hans. Han är hårt för Etoho med mängder av Premier League-matcher på bältet, men de tycker i AIK-lägret att han blir bättre och bättre för varje match som går. Och det täta matchprogrammet ska snarare gynna den här spelaren än trötta ut.
Jag tycker det gynnar ett lag. Jag har varit med om när jag var i Ålborg med Hasse Backe som tränare, och då spelade vi på vårsäsongen 22 tävlingsmatcher och med kuppor och annat, lite infrysta matcher från vinterhalvåret där, och vann serien. Vi höll oss skadefria. Spela onsdag söndag, det kan man göra som spelare, och flyter det på så är det bara positivt. Och Andreas Alm har varit ute i Europa och i Allsvenskan och spelat 5 matcher på 14 dagar. Mm. Och med det här regnandet är det klart att mattan suger lite grann och kommer att göra så när vi är uppe i minut 75. Jordan Larsson, återigen Sonko Sundberg som kliver upp i rygg på Larsson. Larsson som fick en boost efter målet mot Åtvidaberg och har matchats flitigt av Henrik Larsson. Helsingborg som har bara 2 hemmaförluster den här säsongen. Sonko Sundberg fick väl en arm upp i ansiktet här. Gick ner lite i däck, men upp igen. Oronen tecknar för att han vill ha bollen. Han hade hela sidan för sig själv. En offensiv i vänsterbacken i Helsingborg. Det är klart att Helsingborg saknar en spelare som Kraft på högerbacken, som alltid går som tåget på sin sida. Ja, tufft för Kraft här med avbräck precis innan det härliga U21-EM:et och fortsatt borta. Ryggproblem är det som håller Kraft borta. Mårtensson attackerar med förflutet till AIK. Trångt, svårt att komma igenom. Bra Helsingborgsperiod här där man höll boll lugnt och metodiskt. Men så är Henrik Goitom är smart. Han kliver ner där och läser att det kan komma en sidledspassning och bryter. Det är en viktig roll, den rollen också i AIK. Vrede slår den långa bollen i djupled, tänkt för Jordan Larsson. Men Kenny Stamatopoulos läser ju spelet skickligt. Vrede går in centralt och jobbar mot Goitom. Toho petar vidare till Bangura. Och det håller på att bli riktigt farligt eftersom Peter Larsson nickar rakt ner till Stefan Ishizaki. Ishizaki helt ensam i straffområdet, så går bollen förbi både Goitom och Brudstad. Ja, Ishizaki tar initiativ inledningsvis. Ja, det gör han. Tar sig in från högerpositionen och får till ett bra avslutningsläge. Det är helt lätt att sätta den på mål med balans och allt. Däremot kan man säga att det här anfallet, jag gillar en sån som Ofori. Han är en härlig lirare och han sätter en passning centralt upp på Goitom här i första läget som ska vara in. Istället för att sätta ut den normala på kanten kanske sätter han den centralt. Lockar in ytterbackarna i Helsingborg, vilket gör att så småningom Bangura får all den plats han fick. Väldigt engagerade coacher i sidlinjen. Henke Larsson ut och ger liksom uppmuntrande ord, gester. Alm också ut och dirigerar hur han vill att AIK ska agera. Goitom försöker peta bollen vidare till Brunstad som inte får liksom fart, inte kontroll. 2 gånger som Goitom har satt bollen lite för kort till Brunstad. Där ska man ju med den farten som Norman har ska den sättas i yta. Alltid framför. Oronen hamnar i problem med Ishizaki stöter.
Jordan Larsson är frän mot Sonko Sundberg. Simovic kan han utnyttja detta. Han får hjälp också av VD som kommer med. Det är fyra hemmaspelare in i straffområdet. VD siktar på Attacora. Så lägger ner. Försöker lägga ner till Jordan Larsson. Men då är det redan vinkat för offside. Och då vänder det åt andra hållet istället. Det är ett 4-3-läge. Bangura har med sig Brunstad och Goitom in i straffområdet. Försöker han finta sig förbi Langgren och hamnar han i problem. Vänder åt andra hållet igen. VD mot Jordan Larsson. Petar vidare till Simovic. Tillbaka till VD. Och skjuter rakt på Jordan Larsson. Bojanic. Hopslag. Attacora. Attacora förbi in i straffområdet. Kommer han åt och peta snett inåt bakåt, det gör han. Men det är rakt i den trygga AIK-famnen, Kenny Stamatopoulos. Häftig matchsekvens. Ja, verkligen. Man står och håller andan. Riktigt bra läge här för Anton Wede som kommer rätt till boll. Men lyckas inte få träff på den. Gyllene läge annars. Och där gick det snabbt. Henke Larsson pratade inför matchen här att de ville ha de offensiva omställningarna att fungera. Det gjorde de här två gånger. Här vinkas det offside och Attacora var ju faktiskt onside i det läget. Han stannade upp och höll sig skickligt på rätt sidan, Nils-Erik Johansson. Ja, men pickstart från båda lagen. Helsingborg kanske framförallt intressant att se samarbetet mellan forwards där med Simovic och Larsson. Jag tycker de fungerar väldigt bra tillsammans. Ser ni att Smarason är med i Henrik Larssons trupp, precis som hastigt inkallade Jesper Björkman. Smarason som har ett kontrakt i 1,5 år till och Henrik Larsson vill inget annat än sälja den killen. Men i och med att Astrid Ajdarevic, lånet från Standard Liège, åkte hem till Belgien igen så blev det en lucka i truppen eftersom det också finns 3 stycken skador. Boateng är en annan spelare som inte heller finns tillgänglig för Helsingborg. Simovic kommer att få ett kort. Samlat ihop redan. 5 varningar. Ja. Jag är ganska kort. Jag tyckte det var lite jobbigt ibland. Men det kan vara jobbigt att vara lång också. För att det där blir en väldigt farlig spark när man kommer in sådär. Det är ändå en 98 lång Simovic hoppar. Ja, då ska man inte ha fötterna där uppe. Brunstad har vunnit nu ett par nickdueller tidigt i matchen. Han har skaffat sig kanske litet övertag mot Peter Larsson. Ja, han är skicklig där för han möter ganska tidigt och då har han också fördelen att komma först till boll. Man tänker att han är den som egentligen ska löpa på bollarna på skarvarna så att det kanske är bättre om Goitom hade haft den skickligheten. Jordan Larsson, fin liten touchskarv till Simovic. Per Karlsson reder ut det, täcker upp. AIK spelar sig fint. Ut ur pressen, Etoho försöker lägga boll i djupled på Goitom. Ishizaki tar bollen tillbaka till Ofori. Goitom. Bangura, bra läge för AIK. Ja, man ska se upp när Goitom droppar ner så där som han gör. Han är skicklig. Då kan inte hela backlinjen falla av utan helst att någon följer med honom upp i rygg. Sen var det bra försvarsspel av mittfältare Langgren som ju är i högerback nu. AIK jobbar sig fram. Möjligheter strax utanför straffområdet. Det är tajt och det är kompakt. Jordan Larsson gör det riktigt, riktigt bra. Oronen. Mårtensson och Bojanic. Bra match tycker jag. Det är bra tempo och de söker kreativa lösningar hela tiden. Skickas inte bara långt utan det skickas på huvud. Det där är inte fullt så bra.
Vi kunde se i förra matchen Victor Paulsson tappade då en passning som gav ett friläge för Djurgården, höll på att bli mål på den möjligheten. Fede tar över. Väldigt aggressivt AIK mot bollhållaren. Trångt och tajt och få spelalternativ. Ja, AIK gör det väldigt svårt för Helsingborg att hitta, men man är tålmodig här och rullar runt. Simovic, Bojanic, Larsson. Och Larsson skjuter i mål! Wow, vilket mål! 1-0 Helsingborg, Jordan Larsson. Det är en underbar fullträff från den unge Jordan Larsson. Ja, det är så otroligt behärskat här. Han tittar upp och så smekar han in den med vänster insida. Precision, förekraft, skruvar in den. Så vackert, så vackert. Och vilket anfall hela vägen. Vi sa att de hade tålamod, det hade de. Till slut så kom ytan där man hamnar två mot en i mitten med Simovic som sätter upp tillbaka spel. Och sen så kommer Larsson in i detta läge. Och den här killen fick ett självförtroende. Efter målet mot Åtvidaberg hävdade han själv som gav liksom rekyl in i hans övriga spel. Och det kunde ju se här vilken självklarhet han lägger till skottet med. Ja, ett extremt vackert mål. Och jag tycker man har sett hela matchen så här långt att där finns självförtroende i Jordan Larsson. Rörelsemönstret är fint, han tar för sig och kliver in och vågar ha boll. Och som vi sa före matchen, det är närmast målgaranti när Helsingborg AIK spelar i Helsingborg och i andra sidan även i Stockholm. För de spelar nästan aldrig 0-0. Bara tre gånger genom historien som börjar 1924 har de här lagen lirat 0-0. Och den möjligheten är kvaddad genom Jordan Larssons ledningsmål. Fede tar hand om frisparken. Blir touch av Attacora! Väldigt bra slagen, hårt inåt skruvad och i det här vädret så är det lättare att toucha bollarna. De glider liksom på den våta gässan. Och det gäller också på planen såklart, så man kan hitta in lite vindstick bakom backlinjen. Det är svårt för försvararna att hinna med. Goran och får in. Frispark för Bangoran. Attacora väldigt nära att göra 2-0. Bangora i en vänsterytterposition. Alm hade ju också en annan tanke, kunde eventuellt starta med honom på topp tillsammans med Goitom mer centralt. Man ville ha Brustad, Bangora och Goitom inne på planen samtidigt. Bra spelat av AIK. Det är Ofori som testar Per Hansson. Jaha, bra avslut där också. Lugnt och metodiskt med insidan istället för kraft. Och Per Hansson släpper en lite farlig retur. Det var lite ovanligt att se. Man ser kanske att han har medspelare just i den ytan. Vem i AIK som skulle hålla spelet kvar på Helsingborgs planhalvan.
ger möjlighet till bollvinst för Helsingborg och möjlighet också att vända spelet via Bojanic som lurar bort Ofori, så slår han den långa passningen till Atakora. Centralt kommer Simovic, Jordan Larsson finns med. Atakora har med sig bollen, kommer han in till eget avslut? Nej, han väljer att nästan krocka med Simovic. Och där kanske kommer en liten tveksamhet vem som skulle ta över bollen. Och den utmärkta möjligheten rinner bort för Helsingborg. Istället ett försök till omställning för AIK. Ja, och Landgrens löpning från högerbacksposition då. Han kom som skjuten ur en kanon. Och jag vet inte om han ropade, men han fick inget gehör för det i alla fall. Bojanic. Larsson, Jordan. Spelar Helsingborg väldigt fint. Oronen inkast. Ja, väldigt bra omställning igen här. Och det går snabbt och man gör det bra. Man tittar upp en extra gång innan man slår passningen i första lägen. Anton Wede kommer inte förbi viljemänniskan Kenny Päivi. Ishizaki. Och så nytt spel på Brunstad som inte hinner upp i onside-läge. Utan är offside. Den snabbe spelaren som var någon halv meter kanske offside i det här läget. Ja, bra uppfattat av Ishizaki dock. Men gränsfall. Och även Landgren som kliver upp, ja, och ställer norrmannen offside. Rutinerad Landgren. Men det var på håret. Simovic. Väggspelar med Jordan Larsson så nära att det fungerar. Ja, de där två vi har varit inne på. Minus någon match som till exempel mot Djurgården. Annars har de börjat hitta varandra bättre och bättre. Ja, du nämner Djurgården, men matchen vill ju Helsingborg såklart helst glömma. Och man har ju haft ett helt annat anfallsspel i den här matchen. Och det kommer att hjälpa dem i framtiden också. Bara ta med sig de här första halvtimmen. Frågan är om inte Mårtensson kommer att få ett gult kort, för han fäller Ofori när han blir bortrollad på mittfältet. Ja, den ska vara varning på. Ska se vad det blir. Han klarar sig. Han klarar sig. Han fick några ord av domare Hansson på vägen. Men inget kort. Ja. Brustad har vunnit ett par dueller mot Helsingborgs backarna tidigare. Ny möjlighet här, Ishizaki. Bangura. Palsson röjer till Larsson. Veden. Hoppar Atakora in i Johansson Nisse. Päivis boll blir bra fram till Goitom som petar vidare till Bangura. Bangura! Och Per Hansson. Ja, det är så bra i första läget också där, och Brustad som skarvar den lite läckert där, och Goitom är stark här, svårt att göra någonting. Landgren måste också kliva in från högerback för att hjälpa Larsson där inne, och då blir det ytter åt Bangura. De här centrala passningarna är riktigt, riktigt bra. Helsingborgs mål kom från en sån passning, och jag har talat om det tidigare. Så tycker jag det här med bytet, ofrivilliga bytet man fick göra i Helsingborg, har varit bra med Bojanic i alla fall. Fått in honom i spel med hans kreativa fötter. Tagit för sig en del. Omställningsspelet har blivit snabbare, intelligentare. En evig kamp som Åke Sundberg får fightas med Simovic och Jordan Larsson. Här kommer då få istället AIK. Det är Mårtensson för Helsingborg som städar upp.
Ny löpning, Per Karlsson före Jordan Larsson. Måste han få hjälp? Bra boll att slå dem där ibland ner mot hörnflaggan, och det är ingen kul löpning han får ta där, Karlsson som mittback. Fortsätter att regna och regna. Det kommer som sagt att slita på kroppen på spelarna. AIK har tungt matchande. Det kan kännas en del. Teivi fortsätter sin löpning. Det såg Ishizaki. Direkt på sig. Då får det bli via backlinjen. Målskytten Jordan Larsson. Det finns anledning att titta på det en gång till. Ja, titta, han tittar upp där Mårtensson innan han slår passning på ett tillslag, och så får man lite extra yta tack vare det. Och sen är den här smekningen värd att titta på många gånger. Och naturligtvis samarbetet med Simovic som möter, tar bollen vidare till Jordan Larsson. Ja, det där är riktigt bra, och man hade mycket folk centralt, och jag gillar det där. Jag brukar tala om en vindrutetorkare. Huvudet ska gå som en vindrutetorkare, och det gör det på Mårtensson där. Han vänder sig om och tittar bara över axeln, och sen slår han bollen på ett tillslag. Det går att fotbollsspel. Goitom får signalen emot sig. Bedömer det hela, och det ger möjlighet för Ofori. Det är ett riktigt bra läge. Ofori sitter tillbaka till Brunstad, och då skickar Palsson bollen till AIK-hörnan. Oj, Bangura tog sig för huvudet. Han hade en väldigt fin korridor längst ute till vänster. Ja, det blir lätt så när man tappar boll i ett lag. Nu har det i sig Simovic forward som tappar den, men laget är ändå på väg framåt, inte rent i position, och då blir det lite oreda. Se här, kunde blivit något av det. Starka spelare finns in i straffområdet för AIK. Ishizaki med hörnan. Peter Larsson vinner första, men det är Päivi som får träff på bollen. Jordan Larsson, smart löpning mellan AIK-backarna. Ja, där är vi igen. Mycket bra samarbete mellan forwards. Vi pratar om Brustad har övertag på nickbackarna i Helsingborg, så har definitivt Simovic det också. På nickbackarna. Nickbackarna, det kan man säga. Nickduellerna på backar i alla fall. Vinner. Vi söker essensen av allting. Nickbackarna blev det. Ja, precis.
spara i dessa tider. Här då, det återigen Simovic, men Pejvi kliver in framför. Etoho matar bara bort bollen, Peter Larsson riktar rakt till Ishizaki. Och då har AIK flera spelare på väg framåt, Bangura är en av dem. Brunstad lägger upp till skott för Ishizaki, var det tänkt. Ja, bra spelat. Där är väl Brunstads nackdel som fotbollsspelare att han har lite slarvig teknik emellanåt. Gyllene läge annars för Ishizaki. Goiton. AIK jobbar mot sitt sjunde avslut redan i matchen. Fyra har redan kommit från Helsingborg. Det är ingen match med särskilt mycket bollhållande på mittfältet, utan det går snabbt från straffområde till straffområde. Kul att se på. Bangura med det långa inkastet. Återigen är det Brustas med högst upp på bollen. Bojanic, löpning. Det är en hands från Etoho, så fäller han dessutom Oronen och kommer att bli varnad. Dixon Etoho som kommer visst rykte till Allsvenskan med sitt Premier League förflutna framför allt. Här är en defensiv löpning. Ja, handen är ju absolut inget att tala om. Det är ingen hands. Han löper helt vanligt, skjuts upp. Men det här är ju också solklar varning. Kommer efter och bra löp av vänsterback Oronen där som följer med, och på Bojanic, vi har pratat om det. Länken mellan försvar och anfall, han sköter det riktigt bra. Peter Larsson, Palsson och Simovic, de tre givna, är farliga, för AIK farliga motståndarna. Det kommer att bli hörna av detta. Bra inlägg från VD. Det är inte helt lätt att få den känslan man vill när det är så här blött. Däremot är det lite lättare att skarva, som sagt. Samtliga AIK är inne i eget straffområde. Ny hörna. Sonko Sundberg är det som vinner nickduellen. Bangura tycker den touchar på hemmaspelaren, men det är dömd hörna. Den ska slås precis nedanför den stora AIK-klacken. Anton Wede. Paulsson. Attakora är offside. Tveksamt ut, ja. Väldigt märklig avblåsning här igen. Två gånger som Attakor har blivit avvinkad felaktigt där. I vissa lag i Europa, särskilt som när de försvarar en defensiv hörna som trycker väldigt snabbt upp när man har släppt första nicken, så att säga. AIK gjorde inte det här, utan man lunkade upp, och därför var det egentligen helt också. AIK försöker höja passningstempot. Goiton. Ishizaki. Bra inläggsläge. Hård kamp mellan Ofori och Mårtensson. Ofori vinner den. Belöningen kommer i form av hörna. Ja, Ofori igen. Han är så skicklig. Både som spelande spelare och som fighter. Det är lite hårda känslor utanför bild. Här kommer de in. Det är Jordan Larsson som lugnar ner lite grann. Mårtensson och Ofori hade en hel del
energi kvar från närkampsspelet. Ja, det är skönt att se en mogen ung man där, Göran Larsson, lugna ner. Mårtensson är fortfarande het in i straffområdet. Han kommer nog få lite tillsägelse. Både Goitom och Mårtensson får sig en liten reprimand av domare Martin Hansson. Jag gillar matchen, jag gillar intensiteten i duellerna. Det är ingen som viker undan. Och där kommer en utmärkt chans för AIK. Och det är Goitom som är inblandad i detta. Han är så ruskigt stark där. Väldigt bra slagen hörna igen. Hårt inåt skruv. Men titta så mycket folk där. Och han är så stark att komma upp. Det är Vangura också som är där. Men det är Goitom som är högst på det. Goitom som är i en sanslöst bra form. Ja, han levererar och är ryktenas man också. Snackas om att han inte kommer att förlänga. Och åtminstone vill han gärna titta vad det finns för alternativ. Här är det en riktigt stor möjlighet för AIK igen. Och det är Brustad som kommer upp på huvudet, med huvudet och trycker bollen nu ovanför ribban. Ja, här var det bristande kommunikation i försvarsspelet. Oronen säger ingenting till Paulsen om att Brustad är på väg in och därför så kommer han i sånt fritt läge. Oj. Når inte riktigt över bollen bara. Men AIK känns giftiga varenda gång de kommer fram nu. Ishizaki tappar bollen. Det är VD som snappar upp den. Kort. Även om det kommer att bli diskussioner så har Martin Hansson tagit upp det gula kortet när det är drygt 40 minuter spelat. Ja, Päivi kliver in ganska så ordentligt och när man ser på den reprisen så känns det mer rätt än det gula kanske än Päivi tyckte. Det var väl Päivi som fick kortet? Ja, Päivi. Går Goitom i det defensiva arbetet och hjälper till, men det blir en hörna för Helsingborg. Pavis som då har två gula. Martin, säger han där till Martin Hansson. En vinnarskalle av stort format. Här kommer hörnan. Den är kraftigt inåtskruvad, ger vissa problem för Stamatopoulos som vill ha en frispark. Och får också en frispark även om den kommer väldigt sent. Ja, jag tycker Martin Hansson gör rätt här. Han väntar in. Det är ett riktigt bra läge. Om AIK hade fått tag i bollen här i andra läget så hade de blivit väldigt arga för en avblåsning där. Helt enligt direktiven att vänta ut situationen. Ja. Återigen vinner Brustad nickduell. Han är väldigt smart i höjdspelet. Toho, stark, håller undan, ger möjlighet för Ofori att lämna boll till Vangura. Ofori. Ishizaki, Goitom, Vangura, AIK spelar bra. Ofori hämtar upp, får sig en liten knuff. Flera förväntar sig en frispark, det blir ingenting utan det är ett 5-3-läge för Helsingborg. Lämnar bollen då mot Attakora som utmanar Per Karlsson. Stannar upp lite grann. Bojanic. Oronen som har ett riktigt bra skott. Har ett fint skott och bollen hamnar via Stamatopoulos ut till Attakora. Oj, så nära att Jordan Larsson fick tag på returen från skottet. Oronen, Kenny Stamatopoulos ut. Ett riktigt, riktigt bra läge och Martin Hansson står väl placerad. Alla stannar upp och förväntar sig det, i alla fall AIK-spelarna. Den returen där är inte någon höjdare. Och sen kan man säga detsamma om avslutet. Göran Larsson gör helt rätt som bara lägger upp ett tillslag. Oronen som har gjort några mål utifrån den positionen.
Simovic kommer in med bra hastighet, hygglig kontroll, får också med sig bollen, men AIK kan rensa undan. Helsingborg behåller bollinnehav om inte Bangura vinner närkampen i Göran. Goitom tar över, kan AIK ställa om spelet när det är inne i slutminuten. Och så är det frispark för Helsingborg. Ja, smart gjort av Peter Larsson här. Han väntar in den här touchen från Brustad. Ja. Tänk på det läget innan jag åker här med Atakora. Att han inte tittar upp och ser på bortre stolpen. Att det var två röda helt fria i omställningen. Sakta in där. Det var ju 5-3 som du sa. Hade de ett riktigt bra läge att göra mål. Bangura gör det där riktigt, riktigt bra. Brustad tar över, Bangura får målet tillbaka, petar den vidare till Ishizaki. Ishizaki skjuter! Han har också ett väldigt bra skott. Ja, meningen av Bangura också det där. Och det är det sista som händer av första halvlek. Men mannen med fokus den här dagen, den här kvällen så här långt är Jordan Larsson, målskytten i matchen. Men vilken fin halvlek. Ja, vilken fart och intensitet det har varit. Och dueller utan att vara oschysst. Och alla båda lagen vill framåt och det blir väldigt många målchanser och bra spel. Du har sökt att du vill ha mer, kanske mer mittfältsorganiserat spel. Ibland vill ju jag ha det som gammal mittfältare, men att säga den här, jag tycker det är kvalitet i det snabba omställningsspelet ändå. Och Jordan Larsson naturligtvis en spelare som är med oss när vi hamnar hos Lasse. Ja, en av paraplyen inte Jordan Larsson. Direkt grattis till ett drömmål, berätta om det. Nej, jag hade ett läge tidigare där jag kände att jag kunde skjutit, men jag valde att passa Romi Simovic istället. Så kom jag i ett liknande läge och tänkte att det är bättre att skjuta. Och så sköt jag och satt. Om du ska ranka målet, jag menar du har gjort några stycken, men på den här nivån och på det andra allsvenska, men du ska ranka det. Hur tycker du passar in? Det är klart att det är en av de bästa jag har gjort i säsongen om man tänker på den här nivån som jag spelar på nu. Det är AIK ett väldigt bra lag, en av de bästa i Sverige. Och för kunna göra mål mot dem är fantastiskt. Det är en sån här viktig match också. Det är fantastiskt. Vi uppfattar Helsingborg som mycket bättre idag än vad fallet var när ni spelade hemma för en vecka sedan mot Djurgården. Varför ser ni bättre ut idag? Nej, men alla vet om att vi gjorde en katastrofal match mot Djurgården. Och idag bestämde vi allihopa att vi skulle gå ut och verkligen visa fansen att vi kan mycket, mycket bättre än vad vi gjorde förra matchen. Och det tycker jag att vi har bevisat hittills, men det är 45 minuter plus och allting kan hända. Så vi måste fortsätta jobba hårt. Grattis till ett jättemål. Tack så mycket, tack. Och lycka till i andra halvlek. Ja, det. Det är inte utan att man kan konstatera att generna finns där. Henrik Larssons grabb, alltså Jordan Larsson med det kalasmålet. Hörrni, en jättefin första halvlek framförallt från Helsingborgs IF sida. Vad har den andra att ge oss? Vi kommer att ladda inför den. Och vi kommer dessutom i arbetsplats Allsvenskan att träffa en av de viktiga. Då är vi på väg ut till den underbara fina bussen. Sveriges vackraste buss. Sändningen presenteras av Boston Celtic Barbecue Cheeseburger från O'Leary's. Blåkläder, yrkeskläder, skor och handskar. Topptipset, spel på 8 matcher. Och Lendo, jämför lån från flera banker. Koppla av i sommar med en bra bok eller ett magasin. Köp nya Xperia Z3 Plus så får du Storytel eller Readly på köpet i 3 månader. Nu med mycket mera surf. Välkommen till Telia. Fisk är gott, men det finns inte gott om fisk. Titta efter de här två symbolerna när du står i fiskdisken. Ladda ner vår app eller gå in på vår webbplats. Simma lugnt. You are changed, Thorin. The dwarf I met in Bagend would never have gone back on his word. Am I not the king? Hobbit, The Battle of the Five Armies. Premiär 15 augusti på C-more, på cmore.se och i våra appar. Take your crew and walk away. That's the only way you're gonna keep your family safe. Your brother never told you never threaten a man's family. Yeah!
is to Letty. We'll get you Shaw. Full pardons all the way around. Take it or leave it. Guys, we gotta come up with another plan. They got a tank. Fast and Furious 6 visas på C-more, C-more.se och i våra appar. Det är oväder är det ju inte, men det är jösses vad det regnar som ni sett under den första halvleken. Helsingborg mot AIK står alltså 1-0 för HIF. Tre viktiga poäng möjligen då för HIF i kampen om de nedre sträcken i tabellen och bort ifrån dem. Och för AIK tung förlust för att hinna ifatt de lagen som jagas i täten. IFK Norrköping och IFK Göteborg i omgångens riktiga toppmatch spelade 2-2. Sen IFK kvitterade på det här sättet drygt 10 minuter från slutet. Alexander Fransson tryckte in det 2-2-målet. Man kan konstatera då att mål i fotboll kan göras på många olika sätt. De är lika viktiga i och för sig, men några är vackrare än de andra. Titta på Jordan Larssons träff. Det är hårt, fast inte jättehårt. Men det är synnerligen välplacerat och något av ett drömmål på den här nivån. Och han hyllade ju målets betydelse själv också i intervjun alldeles för en kort stund sedan. Pappa Henrik såklart glad, och det har ni också. Vi säger fighting face, va? På Jordan Larsson. Anders där kvar på under taket på kommentatorspositionen. Vad säger du om första halvlek ifrån ett AIK-perspektiv mot bakgrund att de jagar toppen? Ja, det är klart att de inte är nöjda med resultatet, men jag tycker att halvleken offensivt så tycker jag AIK har skapat tillräckligt för att göra mål och varit väldigt bra i det offensiva spelet, tycker jag. Kombinerat sig fram bra, kommit fram i mitten och sen gett utrymme till framförallt Bangura som har varit het. Mm. Sen måste vi på något sätt ändå, eller hur, prata om Jordan Larsson. Jag kallar det för drömmål, vad säger du? Ja, man kan inte göra mycket annat. Jag tycker det är drömmål hela vägen med passningarna inför och hur de sätter upp målet. Och sen, jag älskar ju att se det här. Precision före kraft, som jag sa, när man smeker in det i hörnorna istället för att gå för fullt. Och så inledningen av matchen också, vilka dueller. Han kliver inte undan alls, precis som pappa sin. Och sen tar han också bra löpningar runt Simovic och har lyckats komma till någon riktigt bra läckert det där. Ja. Men det var, om du jämför honom, för det måste vi ändå få göra, ja, med tanke på pappans enormt höga kapacitet och nivå. Vad säger du om Jordan och hans nuvarande position och utvecklingsmöjlighet? Alltså det är klart att vi pratar om att de här målen gav självförtroende. Det är ju tufft att vara Henrik Larssons son. Man blir jämförd med en av Sveriges största spelare genom tiderna. Men jag tycker att han har väldigt stor potential. Henke Larsson, ska vi komma ihåg, debuterade inte i Allsvenskan förrän han var efter 20, tror jag, och var en late bloomer kan man nästan säga, och Jordan har ju en stor framtid där. Tack så länge, Anders Andersson, som tillsammans med Åke Unge kommer tillbaka med andra halvleken om en stund. Vi har en sommarserie här på C-more som heter Arbetsplats Allsvenskan. Vi uppmärksammar de som betyder mycket för de allsvenska fotbollslagen riket runt. Vi har ju träffat materialförvaltare i Djurgården, vi har träffat mental tränare i IFK Göteborg och nu ska vi träffa busschaffisen i AIK. Ja, det här är mitt ordinarie jobb då. Jag höll på och körde fotboll från början. Och sen jag fick erbjudan att börja på verkstaden över 7 år sedan, så ville jag inte släppa fotbollen då. Och det var ett krav att jag skulle få fortsätta med det. För jag började 99 och körde AIK då. Men det är inte lika mycket som det var förr när man körde. Då var det på en enda bortamatch, så att nu är det bara mer transfer, lite närmare allsvenska arenor som vi åker runt. Hur preppar man en buss på bästa sätt? Kan jag säga så här, om jag en lång resa, då går jag igenom bussen allt. Nu ser man ju att det är ju ingen punka här. För är det så att skulle det vara punka i innersta, då är däcket mycket plattare. Då finns det två anledningar. Antagligen att det är dåligt med luft i ytterdäcket, eller så är det punktering på innerdäcket. Och är det punkar, då får man ju byta det naturligtvis. Det går inte att åka iväg med sånt. Nej, det vill man inte. Nej. Så att det är en viktig punkt. Det är ganska värdefull last du åker runt med. Det är det. Det är därför man är väldigt viktigt att man vet att man åker härifrån, att allting är schysst.
Sen kan inte jag göra mycket mer. Då är vi på väg ut till den underbara fina bussen. Sveriges vackraste buss. Kan det finnas en risk med att ha loggan på bussen, tror du? Ja, visst, det finns det. Det finns ju alltid risker. Det finns ju motståndare, supportrar som vill förstöra för andra. Det är ju så bara. Men vi har klarat oss himla bra från den här bussen då. Ska vi gå in och titta hur det ser ut? Ja, då är vi inne i spelarbussen då. Jag kan berätta lite hur de sitter, grabbarna då. Här sitter materialarna, napropaten och så målvaktstränarna. Sen härifrån och bakåt då kan man ju säga att här sitter då spelarna. De har sina bestämda platser. Peka ut Nisses plats då, kaptensplatsen. Bra fråga! Sitter han där eller sitter han där? Jag tror han sitter där. Jag är inte 100% där. Jag tror att han sitter på den här raden. Här. Den. Det finns en speciell resa som AIK fotboll gör varje år. Mm. Det är den som går mellan Karlberg och hemmaarenan. Ja. Hur är den? Den är rolig. Det är häftigt när man kommer mot supportrarna med sina äldre facklor och man ser ingenting. Man får lita på säkerhetsvakten som går framför, för det är en väg framför. Det är spännande. Det har gått bra i alla år, aldrig varit så incidenter. Det är bara att ta det lugnt, men det är häftigt. Men det är inte kul för spelarna och så här, för det blir väldigt rökigt i bussen. Blir det? Ja, det går inte att ha fläktar och då drar man in ännu mer. Men jag tror de uppskattar i alla fall det de får vara med om. För det är kul. Ruggigt kul. Hej då, så hörs vi. På återseende. Hej då, säger vi till Kenneth Lindström och kör försiktigt. När vi kommer tillbaka håller Helsingborg undan för 3 poäng och längre avstånd till nedre delen av tabellen. Kommer AIK kunna komma tillbaka och närma sig toppen? Om en kort stund åker Unger och Anders Andersson, andra halvlek från Olympia 1-0 HIF. You are changed, Thorin. The dwarf I met in Bag End would never have gone back on his word. Am I not the king? Hobbit, The Battle of the Five Armies. Premiär 15 augusti på C-more, på C-more.se och i våra appar. Superskurken Gru återvänder ännu skurkigare. Till sin hjälp har han sina döttrar och miljonerna. Okej, okay, this is bogus! Dumma mig 2 visas på C-more, på C-more.se och i våra appar. Sometimes your worst self is your best self. My strong suspicion is we get the world we deserve. This isn't me doing this. This isn't me. This girl's gone missing. Nobody cares. True Detective, säsong 2. Visas på C-more, på C-more.se och i våra appar. Surfläge i sommar. Köp helt nya 4G-plattan Galaxy Tab A för bara 99 kronor i månaden när du skaffar eller förlänger ditt mobilabonnemang. Just nu ingår surfanslutning. Välkommen till Telia. Fisk är gott, men det finns inte gott om fisk. Titta efter de här två symbolerna när du står i fiskdisken. Ladda ner vår app eller gå in på vår webbplats. Simma lugnt. Sändningen presenteras av Topptipset, spel på 8 matcher. Lendo, jämför lån från flera banker. Boston Celtic Barbecue Cheeseburger från O'Leary's. Och blåkläder, yrkeskläder, skor och handskar.
Det här är målet som Olympia talar om just nu. Det är 1-0 genom Henrik Larssons son Jordan Larsson. Det var en drömträff. Ja, det var ett riktigt vackert mål med precision och kvalitet, lugnt och behärskat. Jordan Larssons andra mål var det i Allsvenskan, och just nu förbereder Helsingborg ett byte, ett litet sensationellt byte med tanke på att den här killen har varit utanför Henrik Larssons framtidsplaner. Arnold Smarason ska spela för Helsingborg för första gången sedan avslutande matchen i fjol. Ja, det har ju varit lite turbulent kring hans utlåning och tillbakakomst här. Han är en klassspelare tycker jag när han spelar på sin högsta nivå. En alldeles för hög lön hos Smarason har gett Larsson mandatet sälj. Smarason försökte man få ett försäljning till Torpedo Moskva, så det blev ingenting av det. Det är Bojani som klev av efter en fin första halvlek och ersätts då av Smarason som spelar på lånad tid fortfarande. Han ska bort från Helsingborg. Ja, och då behöver man ju också synas såklart för att folk ska kunna nappa på honom. Vi återkommer till varför Smarason ersätter just Bojanic som annars gjorde en väldigt fin första halvlek. Ja, det tyckte jag också. Han var involverad mycket och också den som faktiskt assisterade till målet. Sökte upp bollen och spelade fram Larsson. Och Smarason har ju en vissa kvaliteter som är spännande för Helsingborg. Ja, det har han helt klart. Det är ju han har också fått en del speltid i Torpedo när han var utlånad till och säkert tagit med sig lite därifrån, men det är en kraftfull mittfältare och kliver in kanske lite mer än Bojanic i dueller och sånt. Det har varit ett mycket duellspel här, men en offensivt skicklig mittfältare. Bojanic som alltså kom in som ersättare för Paulsson som klev ner och ersatte då sent. Hellstrup Jensen, ja. Backen. Så det är två stycken, ska man säga, om inte dramatiska, så väldigt uppseendeväckande förändringar inför matchen och inför andra halvlek i Helsingborg. Ja, det är ju inte så kul när man tvingas byta på grund av skador. Och Hellstrup Jensen, sa Henrik Larsson, var ju skadad när han, eller blev skadad precis innan match. Och det är klart, den positionen vill man inte flytta. Nu har de ett enkelt val att flytta ner Paulsson där och in med Bojanic. Som jag håller med dig, och de gjorde en bra första halvlek. Attackoran. Mission Impossible, för det var både Bangura och Nils-Erik Johansson framförallt som stod i vägen för Attackoran. Nytt försök, samma resultat. Landgren, och titta smart han är, Jordan Larsson kliver in precis framför Per Karlsson. Här ser vi lite skillnad på Bojanic och Smarason också. Smarason vill ha en frispark, får inte det. Martin Hansson tittar på den här situationen när Smarason går omkull och Eto'o vinkar bara upp med dig, upp med dig. Ja, jag tror han träffar boll, men det är en tuff satsning från Eto'o som är varnad redan. Ja, det är gränsfall om det är boll där. Svårt att se riktigt. Eto'o är hänsynslös både mot sig själv och motståndarna. Man kan också säga att Helsingborg, även om de leder, så har de haft lite problem när Goitom droppar ner och även Brustad droppar ner. Bangura kliver in. Den här ytan som kanske mittfältaren ska täcka. Bojanic har inte riktigt kanske haft den uppgiften. Men det kan möjligt vara så att Henke Larsson vill täcka lite mer den ytan. Bangura krånglar till sig en hörna. Ishizaki som konsekvent har tagit hand om vänsterhörnorna. Väldigt bra nickläge. AIK jobbar sig fram till bra positioner. Återigen Goitom som hade en farlig nick i första halvlek. Är farligt framme även den här gången.
Kajton igen. Han är så stark. Han kommer upp och hänger kvar. Jag vill hoppas för Akers skull att han, som ryktena säger idag, skriver på och förlänger. Det skulle ju vara en oerhörd investering. Ishizaki får med sig frisparken. I duell mot Oronen. Så trycker till på höger knät på Ishizaki, så går de kull. Ishizaki själv så ställer upp. Ja, frisparken. Ställer upp ensam där. Annars är det ganska långt ifrån, men det är ett sånt här härligt peta och skjuta längs backen där bollen studsar. Jobbet för målvakten i regnet. Det är vad Ishizaki gör. Han väljer en liten variant bort till Bangura som försöker få lite knorr på den där bollen. Ja, det var ingen dum variant ändå. Många AIK-spelare som löper in från den ytan där Bangura höll till och på så vis så drar med sig försvararna. Så han fick lite tid i alla fall där Bangura har sikte. Vad tycker du om halvleken, matchen från Ishizaki? Lite anonym kanske. Jag tycker han har bra kvalitet det han gör, men har inte fått ut så mycket. Det är en spelare också som är viktig med boll. Stort läge på gång kanske för AIK. Det är Goitom. Goitom driver förbi. Goitom och Kulk lämnar över till Ishizaki som inte kommer åt att skjuta. Blockas eller trycks undan av Ishizaki som lämnar bollen över till Bangura. AIK vill ha frisparken när Goitom gick omkull strax utanför straffområdet. Jordan Larsson trycker ner och får ingen frispark den här gången heller för AIK. Istället är det en omställning också. Petar attackerar bollen förbi. Men hinner väl inte hämta upp petet. Det gör han inte. Utan det är Sonko Sundberg som var aggressiv och klev ut på attackera. Ja, i första duellen med Goitom tyckte nog inte det var så mycket att säga om. Det där möjligtvis att det är lite arm. Jag ser också, vi ser domare Hansson står otroligt nära situationen. Känner väl att Ofori blir lite överraskad av att Larsson kommer här. Men där skulle, tycker jag, AIK-spelaren kunna fått frispark. Men det fortsätter inslagna vägen med omställningar. När de får chansen så sticker båda lagen. Och det är väldigt rakt. Ja, det är det. Men fortsatt med kvalitet. Och jag får återknyta lite till Ishizaki. Så är det också viktigt för en sån spelare som Stefan Ishizaki att han får med sig ytterbacken upp så att han kan få lite ytor och kanske använda sin passningsfot istället för att dribbla så mycket. Bangura har det långa inkastet på sitt ansvar. Så ligger bollen fri framför! Och det är nästan ett omöjligt läge för Päivi att missa. Men han lyckas pressa bollen över ribban. Men det första försöket från Goitom blockas. Ja, härlig block här både från Larsson och Landgren. Och sen går det väldigt snabbt för Kenny Päivi där. Och det är klart, bollen studsar till precis framför Päivi. Ja. Och han, fast det där blir, träffar yttersidan av foten. Han kommer inte över den riktigt. AIK räknar in ännu en het målchans. Ja, när man ser reprisen åker så tycker jag nästan att han ska göra mål där. Alltså det gick väldigt fort, men han trixar upp den till sig själv. Och sen så är det som att han ska lägga den med vrist yttersida istället för att komma över bollen. Passningen är mindre bra. Stamatopoulos kommer ut på den. Och nu har det långt hem till eget mål. Jordan Larsson, Simovic, Smarason. Och då är Stamatopoulos inne i buren igen. Det tog lång tid. Nils-Erik Johansson hjälper Ofori som hamnade i en del bekymmer. Oj, Stamatopoulos långt ut.
Titta på det här en gång till. Tillbaka spelet från Nils-Erik Johansson som bara liksom stannar. Och det är tur, det är en halv meter till godo på Stamatopoulos framför Simovic. Ja, och sen fanns det ju lägen. Schmarrasson framförallt kanske att lyfta in den i tomkasse, men AIK-spelarna stängde ytorna ganska så snabbt, så det var svårt för helsingborgarna. Jag tycker att Arismansson kommit in i det bra. Här är faktiskt 6-mot-3-läge. Det är Attacora. Attacora in och så lämnar han bollen över till Jordan Larsson som försöker lägga snett in och bakom till... Ja, det var Oronen. Oronen var det som klev fram. Larsson var inne i straffområdet tillsammans med Simovic. Veden mot Simovic. Och Attacora på bortre. Oronen. Båda lagen samlar ihop. Ja. Han var det gläst i AIKs försvar och så nära att Simovic kommer först på den där. Ja, Oronen hade ett fint skott i första halvlek och den här chansen, ja, den är ännu, kanske ännu bättre. Simovic täcker boll. Attacora. Han har bytt sida. Attacora och VD, de gör ju ofta det under matcherna. Larsson som hade sitt största nummer i fjol med Falkenberg just på hemmaplan mot just AIK. 4-1 blev det. Ja, det var ju en hyfsad bra säsong för Falkenberg där, att mot alla odds klara sig kvar. Henke gjorde ett jättejobb. Jag tror han har haft stor nytta av det där året i Falkenberg och åren i Landskrona innan som manager eller som tränare. Ja, när han slutade som spelare så var det många som ville se honom per omgående som tränare här just i Helsingborg. Men då ville han själv skaffa sig mer vana, rutin. Han hade väl hela tiden kanske ett mål att bli coach på Olympia. Ja. Goitom får med sig bollen. Bra hastighet in i straffområdet, kan utmana. Peter Larsson gör det, kommer han åt att skjuta också. Han skjuter rakt på Peter Larsson. Bollen kommer i retur till Päivi. Och får det. Jagas av två spelare, ramlar, blir av med bollen, får ingen frispark. Attacora, Jordan Larsson i ett bra läge, får bollen lite för långsamt bakom sig nästan. Larsson trampar igång och håller han trycket kvar i spelomställningen. Fördel boll, petar VD bollen fram till Simovic som kommer loss och lägger bollen rakt på Sonko Sundberg som räddar på mållinjen. Åh, var han inte offside Simovic i första läget? Och så många frisparklägen var också. Nej, han är ett som upphäver. Bra gjort här, men också av Sonke Sundberg. Ja, det är inte på mållinjen. Det är en halv meter, kanske meter från mållinjen. Men det är helt öppet mål när Sonke Sundberg räddar. Attacora. Ja, han har haft många lägen att sätta passningar, men det är inte hans styrka. Och det är ett bra skott från Oronen. Och så är det offside i andra läget. Ja. Stamatopoulos får jobba. Bra retur här från Stamatopoulos ut mot sidan. Och så var det offside på Robin Simovic den här gången. Och får jag inget flyt med domsluten här. Det var också han, när han blev upphakad i läget innan. Och som Helsingborg kan ställa om. Martin Hansson tycker inte att det har varit frispark en enda gång. Det gäller att hålla sig lugn. Känns som att... trycket i regnandet ökar, inte bara kvaliteten som höjs i andra halvlek ytterligare ett snäpp, utan även väderomständigheterna följer det tempot. Simovic smart kliver in, tar bollen, Jordan Larsson tar över, har med sig VD. VD håller i. Och Eto'o gör ett utmärkt defensivjobb och det där är inte dumt alls till Brusta. Goitom. AIK har med sig också Bangura. Då söker Bangura efter Goitom. Ja, bra hemgör där och VD igen. Det är många bolltapp som så nära att straffa sig. Kommer ett till, sen blir det omställning av det. Mårtensson. Päivi, lugn. Lugn? Ja, men...
Tror du att Kenny Fabry kan vara lugn? Han är en oerhört härlig spelare naturligtvis, Kenny Pavey, med ett engagemang. Men han har ett gult kort som du är inne på. Ja, precis. Och det är inte så mycket att det är en supertuff tackling, men det är ett omställningsläge och där kan domarna ta upp korten om det vill sig illa. Det är Morsa Novakovic som är väldigt upprörd. Han vet ju också, precis som alla andra som följer matchen, att Kenny Pavey har ett gult kort. Ja, precis. Det kan vara lite att hjälpa honom där. Påpekat varningen eller tacklingen var inte så farlig och det borde inte varit frispark ens kanske. Men det är frustrerat i AIK. Många gånger som Helsingborg har kommit till lägen här. Oj, här Hansson och Paulsson som lägger bollen till Goitov som ger mål! Ja, han är i osannolik form. Enoch Goitom, 1-1 AIK. Hans tionde allsvenska mål den här säsongen. Men vad höll Helsingborg på med? Ja, Per Hansson behöver ju inte slå den här passningen och sen Paulsson. Lite desperation, men vad är det för avslut från Goitom? Han tar inte ner bollen, han tvekar inte alls utan han drar till. Vi pratar om drömmål på Jordan Larsson, vad kallar vi detta då? Det är ett sanslöst vackert fotbollsmål igen i matchen. Den här gången signerat AIK. En av Goitom. 1-1. Och det är halvtimman kvar och det kommer mer. Ja, det gör nog det. Det där är så otroligt kyligt. 9 av 10 hade tagit ner bollen och försökt driva mot mål. Men han klipper till på ett tillslag med teknik och kraft. Och sätter den precis utom räckhåll för Per Hansson. Som du vinner på, Åke. Vi måste vara ärliga och säga, bjuder på det där målet. Inte bara Per Hansson, men lite onödig passning från honom. Men sen framförallt också Paulsson som skickar den rakt upp i luften. Och tungt för Helsingborg som hade ett par riktigt fina möjligheter tidigare. Kan bli mer här, Jordan Larsson. Och Larsson, han gör ju mål! Det är en replik, det är 2-1. Ja, han är iskall i avslutet. Och det kommer som ett direkt svar på Goitoms underbara 1-1. Ja, det kommer så snabbt som man hinner inte reagera i AIK. Man vinner ett par dueller i Helsingborg, sätter den på ett tillslag. Och vänsterfoten var kylig i första. Det här är riktigt kallt avslutat med högerdojan. Jag tror inte pappa hade gjort det bättre själv. Jordan Larsson mot AIK, 2-1. Klyschan säger ju att man aldrig är så sårbar som efter man precis har gjort mål. Och det kan man ju säga att AIK, det stämmer in på AIK här. Och det var ett passivt försvarsspel från de svartgula. Och det är klart det finns en mängd klubbar som sitter här och ser vad vi ser. Atalanta är här. Och har sällskap med en hel del andra klubbar för att se. Och bland andra Jordan Larsson. Där kommer ett stort skott på väg från Bangura. AIK håller kvar bollen. Ingen i straffområdet finns. Goitom som ramlar. Goitom precis när han ska ta upp höjdduellen. Andreas Langer bara rensar undan. Nils-Erik Johansson kliver fram bra. Peta, stenhårda närkamper. Hårda gå. Attacora. Vad Smarason som hittade till Attacoran.
Håller Attacora i bollen. Igen. Har sådana lägen att sätta passningar till spelare som hade varit i superlägen. VD får order. Defensiv. Jobba. Frispark för AIK. I första läget. Det kommer bli gult kort dessutom. Och det blir Peter Larsson som blir varnad. Men oj, Attacora hade ju en stor chans att spela bollen vidare till Smarason som var helt fri. Det är för mycket skygglappar på Attacora. Och det här är också inget att säga om den här varningen. Den är såklart onödigt av Peter Larsson. Och det blir ju en följd av Attacoras spel på offensiv planhalva. Så är det ju helt klart. Sen kan man ju ändå hålla sig lite kyligare i detta läget än att glidtackla bakifrån, men... Titta på det här målfaset, Anders. 20 mål på de 32 senaste allsvenska matcherna. Det är alltså efter mästerskapsuppehållet i fjol, 7 juli. Han gjorde 10 allsvenska. Av sina 12 mål i fjol kom 10 på hösten. Ja, och då tycker jag ändå att han som fotbollsspelare egentligen inte bara är en målskytte. Framförallt är han en extremt skicklig forward som kan göra andra bra också. Ishizaki med frisparken i ett riktigt, riktigt bra Ishizaki-läge. Härifrån har han gjort många allsvenska frisparksmål. Den här kommer lite för mycket. Fot under bollen för att det ska bli optimal träff. Simovic, Smarason. Smarason håller i och så lägger han bollen mot Attacora som kommer djupled. Simovic, och han försöker lägga bollen tillbaka mot Mårtensson. Då vinner Landgren bollen tillbaka till Simovic. Simovic vandrar, Simovic kan komma till skott. Läger skjuter och Stavatopoulos lämnar det tur. Och det är offside. Det är offside på VD. Ja, det är rätt avblåst också. AIK ställer om nu och utnyttjar att Helsingborgarna är lite borta. Finns lite extra yte. Då faller Jordan Larsson ner i defensiven för att skära av passningsmöjlighet mot Bangoran. Då måste AIK gå centralt istället. Men oj, så bra Helsingborg agerade innan det här bortdömda målet. Man vinner boll, tappar den, vinner den igen och visar aggressivitet och spelglädje som vi inte har sett mycket av i år. Mårtensson tycker jag också är en gigant på mittfältet. AIK förbereder byten. Det är Eliasson som är på ingång för AIK. Simovic vinner nick. Dueller allt mer ofta mot Sonko Sundberg. VD går in hänsynslöst mot Päivi. Och här kommer också bytet, så vi skvallrade lite grann om vem är det som kommer kliva av. Jo, det är Fredrik Brustad som har spelat färdigt. Och då kommer Eliasson som har startat de 3 senaste tävlingsmatcherna för AIK. En i Allsvenskan och 2 i Europacup-spelet. Men som fick finna sig i bänk. Position från start idag. Chansen då i andra halvlek. Ja, Brustad har gjort det helt okej. Okay. Vunnit en hel del dueller men inte fått ut så mycket av sitt spel. Eliasson är en härlig lirare som flyter fram på kanten och kan utmana. Bangura upp på topp. Och samtidigt så tar Eliasson sin högersida och Ishizaki byter över till vänster på mittfältet. Ja. Strax över 8. Som har trotsat det hårda regnet.
Simovic tillbaka till Jordan Larsson. Får han bollen perfekt strax utanför straffområdet. Ja, då har vi det samarbetet igen. Det är gammal hederlig brittisk fotboll. En lång boll, nickskarv och tillbakasättning. Men det funkar när det är kvalitet. Eliassons första riktiga boll i touch. Och Forim har en fin yta för Ishizaki. Som möter Attakoran. Och Ishizaki är rutinerad och täcker ut bollen till hörnan. Han har två stycken spelare på kanterna som alltså är felfotade om man säger. En högerfotad på vänsterkanten, vänsterfotad på högerkanten. Vill gärna söka sig in och kan ta avslut. Det blir lite lurigt för försvararna. Bangura. Ishizaki får ny möjlighet. Går han på eget avslut, träffar Simovic. Hörna. Ja, den här bort och stolpen brukar sikta på och lyckats hitta en hel del spelare. Jordan Larsson har Smarason och Attakoran. Smarason ville väldigt gärna ha bollen långt i djupet. Attakoran slår en farlig boll. Det blir bra till slut för Helsingborg. För kommer Jordan Larsson möter Ofori. Landgren. Smarason som har varit skicklig sedan han kom in i matchen. Larsson spelar otroligt moget tycker jag av sin ålder. Men kunde frivet sig, men ta det lugnt. Smarason tappar bollen. Och det är Toho. Fem AIK-are. Bangura en av dem på väg framåt. Bra boll av Bangura till Eliasson. Försöker han trampa accelerera förbi, men han möter en lika snabb motståndare, Attakora. Ja, som borde vara ganska trött nu. Han har tagit några långa löp och han tar också maxlöp ofta och det sliter extra mycket. Det är väldigt bra försvarsspelare av Helsingborg. Ja, Eliasson tycker nog att den här bollen studsar på Attakora innan den går ut över kortlinjen. Men det var också en knuff, menade domare Hansson från Eliassons sida. Vi kan vänta oss byte snart i Helsingborg. För det har varit en del kommunikation på hemmabänken. Och det är Henrik Larsson har en rätt skaplig bänk faktiskt. En riktigt bra bänk med Mattias Lindström som är uppe och värmer. Och Boateng är också uppe och värmer. Men det är inte någon av dem. Utan det är Dahlberg. Det är Dahlberg som ska in. Helsingborg ger Jordan Larsson bollinnehav, så petar han bollen förbi. Zonko Sundberg får frispark med sig. Där hade Helsingborg en jättechans i omställningsspelet när Jordan Larsson hade Attakora utanför sig. Ja, jag tror han kände som att han pustade lite här, Jordan Larsson, innan. Han kanske lite trött, men det fanns ett bra läge där annars. Han har sånt självförtroende just nu. Jag tycker hela Helsingborg spelar med stort självförtroende. Det är
ett helt annat Helsingborg än det som mötte Djurgården här för veckan. Nästan märklig att se Helsingborg agera på två helt olika sätt inom en vecka. Ja, Jordan Larsson sa i paus att vi gav oss fan på att vi skulle visa fansen att vi kan mycket bättre, och det får man ju säga att de har lyckats med. Titta på de här duellerna, Anders. Oj, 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 vilka dueller. Det är fördel boll för Helsingborg, vilket ger Attacora möjligheten att gå till anfall. De fortsätter de här duellerna och det är inkast för AIK. Oj, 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 det där är Henrik Larsson. Jag vet inte. Han blåser inte. Han måste blåsa när han ska blåsa. Ja, det är Henrik Larsson och Borja Novakovic som har en liten ordduell samtidigt när vi får se de här bilderna. Ja, det här vädret, det hjälper ju till. Jag sa innan matchen här att det är riktigt glidtacklingsväder. Och nu har vi fått se en del. Ishizaki. Ingen straff, AIK vill ha det. Bra försvarsspel av Langring i första läget som inte låter Ishizaki komma till skott. Sen är det svårt att se på första blicken där, om det tar på armen. Och om det sen ska vara straff, det är en helt annan fråga. VD Simovic petar bollen till VD som är snabbare än Päivi. VD in i straffområdet, hålls undan av Päivi som är stark i försvarsspelet. Och sen blir det en frispark för AIK, samtidigt kan då... Här vill AIK ha en... ska titta på det här först, innan vi återkommer till vad AIK vill. Jaha, så här, bra försvarsspel först, och det tycker jag absolut inte är straff eller hands. I det här läget först, titta på Päivi hur han håller undan. Ja. Och här vill AIK ha ett kort på Simovic. Solklar varning ska det vara. Men det blev ingenting. Nej. Men det blev det sista vi fick se av Päivis motståndare, Robin Simovic. Som kommer att kliva av kvarten kvar. Då har han jobbat färdigt på topp och kommer att ersättas av Mikael Dahlberg. Som har haft en skadeplågad säsong. Dahlberg som var ruggigt bra när han kom tillbaka till Allsvenskan i fjol och gjorde 7 mål på de 16 sista matcherna. Ja, och det är ju ett bra byte om man inte vill förlora en karaktär, en typ av spelare, för att de är ganska lika starka forwards, bra bollmottagare och sliter. Det som är intressant med Simovic som är 1,98 lång är att han faktiskt har väldigt fina fötter för den storleken. Men inte sagt att Dahlberg inte har det. Aj, det där kan sluta illa. VD fäller Bangura när bollen redan har passerat sidlinjen och kommer att bli varnad för det. Ja, vi har tyvärr sett en del hemska exempel på, inte för att det behöver vara speciellt fult, men när bollen går ut över sidlinjen och spelaren är lite ur balans. Ja, och där är ju inte gräs där heller, utan det är lite hårdare underlag, men... Han var precis innan sidlinjen. Ja, det var precis. Jag tycker det är sådär... Man kan ta upp kortet, Martin Hansson väljer att göra det. Det är inte så himla fult av VD. Men jag tycker han gör rätt ändå att ta kortet, för det börjar att hetta till lite på plan nu. Och då måste domaren styra upp det. Ishizaki kommer inte igenom med sin passning. Schmarason emellan. Schmarason är bra, men Ishizaki är aggressiv och vinner tillbaka bollen med hjälp av Nils-Erik Johansson. Ja, det är heta dueller. Schmarason får ingen frispark. Han vädjar till Hansson. Men det är som Henrik Larsson kanske sa då till Novakovic. Han dömer ju lika för båda. Ja, han står nära situationen där, Martin Hansson också. Så han ser ju, han väljer verkligen att inte blåsa. Jag tycker att det är inte sin match, så nivån hålls än så länge. Ishizaki. Återigen utmanar han. VD till Bangura skjuter. Hansson får rädda. AIK jagar 2-2. Ja, och öppnar sig en del för omställningar. Kan bli mer här genom Bangura. Vinner boll igen. Goitom som är svår att fånga in. Men skottet går på en välplacerad Per Hansson. Bangura inblandad i en del farligheter. Ja, han har varit involverad i mycket. Han är het. VD sliter på sin kant för att hinna med ner mot Ishizaki.
petar man in nya inlägg från AIK. Eliasson. Som har en härlig teknik. Men AIK vinner andra bollar och håller kvar trycket mot Helsingborg. Ishizaki jobbar sig AIK närmare, så bryter de och det bryter Helsingborg och blir det 2-2 läge. Det är trötta AIK-spelare också. Men Jordan Larsson verkar ha en stamina större än alla andras just nu. Dahlberg. Dahlberg, finns ytor för Schmarason. Schmarason försöker placera in 3-1. Ja, och det är lägen som kommer att uppstå. Jag tycker inte det är fel av Schmarason här att försöka med den här fräckelsen, för att det fanns en yta. Men det är också en bra omställning. Man, det är Jordan Larsson igen som är så lugn och inte förivar sig, utan sakta ner tempot lite, får med sig mittfältare och kan ge bollen till spelare i fart. Jag tycker han gör en fantastisk match faktiskt. Jag frågar om inte det här är hans bästa match i karriären i Allsvenskan. Sonko Sundberg vinner duellen med Dahlberg. Riktig. Johansson kan pumpa in nytt inlägg. Han väljer spel på Ishizaki istället. AIK kryper närmare. AIK kryper väldigt nära genom Bangura som har haft 3 stycken möjligheter i andra halvleken inom kort tid. Ja, och det är så bra inspel också. Man slår inte in på vinst och förlust, utan Ishizaki tittar upp här och ser att Bangura har sökt till en yta som är fri. Och det är trötta sig Peter Larsson där. Han står och vilar på knäna. Tuffa sista 10 för Helsingborg, men säger också att AIK spelar man-man i försvaret i stort sett, släpper. Därför sa det var en viktig duell. Hade Dahlberg vunnit den så hade det kunnat bli friläge från mittplan. Helsingborg får en lite mer lugn och ro i det här läget. Har inte överdrivit bråttom. Dahlberg tecknar att han vill ha bollen mitt emellan Eto'o och Per Karlsson i fickan också. Mårtensson, VD, kommer till Atakora. Ishizaki bromsas upp av Anton Wede. Eto'o. Eliasson fanns väldigt fri ute på högersidan. Och så går med våldsam kraft in mot Oronen. Det var väl Ofori. De här närkamperna vi har sett. Ja, den där är inte så snygg. Där borde också ett kort kommit upp. Oronen får sin riktig mörkare av Oforin. Det är ju alltid de här, när man får bollen för långt ifrån sig själv, då kommer oftast de värsta duellerna, för då vill man reparera och så går man in. Och så är redan situationen förbi. Precis. Ja, det skulle definitivt renderat ett kort där. Atakora får bollen av Mårtensson. Dahlberg. Larsson söker upp redan nu med 8 minuter kvar. Söker han upp hörnflaggan. Ja, jag kan säga att minen på tränare Henrik Larsson var inte helt glad där efter det. Det är väldigt långt kvar att söka en hörnflagga på. Och det fanns ju 3 stycken hemmaspelare in i straffområdet. Jag berömt honom för att han har varit så klok i matchen igenom. Det här var kanske inte det mest begåvade, men... Mm.
Oj, vad snabb han är med fötterna. Jordan Larsson, han får med sig bollen. Petar bara vidare till Smarason. Smarason lägger centralt. Men Dahlberg glider bort från passningsytan. Ingen offside på Dahlberg. Vd kommer han in i straffområdet. Han testar med en tvåfotsdribbling. Tar sig förbi och kommer fram till ett skottavslut. Och får istället. AIK tar sats. Goitom. Etoho tar en lång, lång löpning. Goitom Ishizaki. Och det är ett bra skott av Ishizaki i ribban. Återigen, när man inte går på kraft så kan det fungera. Och så vänder den. Nu hänger vi med, för det vänder åt andra hållet. Det är Atakora som transporterar boll. Larsson. Båda tränarna ute och vinkar med vänsterarmen. Den ene vill ha mer offensiva spelare fram och den andra vill ha en defensiv i position. Ja, jag pratar om att det kommer att suga i benen den här planen när det har regnat så mycket. Och det tempot som har varit. Tufft att ta de löpningarna med omställningar hela tiden. Atakora hade möjligheten att ta emot bollen, valde att gå ut till inkast istället. Det här är senaste målchansen. Det har varit en mängd sådana i matchen. Ishizaki. Ja, det är lite prov på hans begåvning. Ja, så nära var han att göra mål i sin första match i AIK sedan 2004. Han gjorde ju mål i den sista matchen under den säsongen. Borta mot Trelleborg i oktober månad. Dahlberg jobbar ihop ett nytt inkast. Vi kommer att ha ett nytt AIK-byte. Sam Lundholm. Här är Johan Blomberg som tar av sig overallen. VD onside. VD, titta, han kommer förbi Nils-Erik Johansson i första läget, men så går inte petningen VDs riktning, utan det kommer att bli en inspark och samtidigt ett AIK-byte när det är 4 minuter kvar och ungefär av ordinarie speltid. Undrar hur länge Anton VD orkar spela, för det kommer ett byte. Jag tror att VD vill ha ett byte. Han har sett rätt sleten ut, VD. Här kommer bytet. Det är Pejvi ut, det är Blomberg in. Ja. Offensiv såklart, utomhittfältare Blomberg mot högerback Pejvi. Jag tror att det blir samma position i utgångsläget för Blomberg. Men det lär vara en väldigt offensiv utoback där. Mer än trebackslinje att vänta för AIK som jagar en kvittering. Det är ju blytunga poäng på spel. Ja, och VD som du nämnde här innan är trött, står och hänger på knäna nu vid mittplan. Och han har också sprungit många löpmeter. Byter då VD alltså på väg ut. Tecknar för att han har kramp. Och då är det Boateng som är på väg in. En annan spelare i Helsingborg som har haft en hel del skadebekymmer under sin tid i hemmaklubben. Jordan Larsson. Då måste stackars VD springa i offensiven igen. Ja, bra jobb av Atakora där innan. Som tagit ett stort defensivt ansvar. Och kritiserat honom lite för att han inte har slagit passningar när det har funnits läge. Men han har tagit ett ansvar i alla fall i det defensiva jobbet. Dahlberg är stark och håller undan i första läget och vinner dessutom tillbaka. Boll i andra läget. Och då kommer också bytet med 2.30 styvt kvar, och det är just som vi skvallrade om, det är VD som kommer att linka av och ersättas av Boateng. VD som är lite av en favoritspelare för Henrik Larsson, plockade med sig från Falkenberg, en arbetskapacitet, alltid lojal i det avseendet, kommer att bytas ut mot en snabbe Boateng. Ja, och VD är också en kreativ spelare, det är det som sliter lite extra. Det är lite lättare att vara destruktiv än att vara kreativ, och han tar mycket löpningar men också väldigt mycket involverad i det offensiva spelet. Boateng som är snabb. Möter Per Karlsson. Och Smarason får med sig inkastet. Och då jublar hemma publiken. Ja,
tycker Smarason också har hunnit visa på den här halvleken vilka kvaliteter han har. Boateng som spelade senast 6 juni i 3-0-matchen mot Åtvidaberg på hemmaplan. Och då gjorde mål. Strax bara minuten kvar av ordinarie speltid. Naturligtvis en del stopptid. AIK slarvar och ger möjligheter för Smarason. Smarason tar sats. Smarason skjuter! Och vilket mål! Herregud, vilken bössa! Smarason gör 3-1 för Helsingborg. Ja, han har varit utfryst, utlånad och spelar på lånad tid i Helsingborg. Här dunkar han in 3-1-målet. Ja, på vilket vis han gör det. Han har gjort det riktigt bra hela halvleken arbetsmässigt. Och här visar han också prov på skicklig teknik. Vi har sett så vackra mål här ikväll. Ja, det har varit 4 underbara mål. Och det här är ännu ett alltså i raden av vackra fotbollsmål i detta ösregn. Smarason är nog lyckligare än alla andra målskyttar idag. Jag är imponerad av att se hur han har tagit sig an. Du sa det, det har varit en jobbig tid för honom. Men från första tacklingen här när han kom in så visar han att han vill vara här för att hjälpa Helsingborg. På så vis hjälper han sig själv också karriären. Jag är säker på att Henrik Larsson har haft ett snack med honom också nu när han kom tillbaka. Om att försöka börja om på nytt så att säga. Helt säkert så. En stor tillgång för Henrik Larsson i det här läget. Och nu är uppförsbacken rejäl för AIK. Kan de göra någonting nu? Titta på det här som kommer. Ja, det blir dömt frispark. Det är Helsingborgs frispark. Hur gick det här? Oj. Ja, de vill ha in båren. Och medicinmännen. Hur gick det med Peter Larsson? Han verkar lite lugnare. Han landade som det såg ut. Han landade och han fick en smäll i huvudet. Hur såg det ut? Jo, så här. Armbågen. Det är Sonko Sundberg som är uppe nu, som mittbacken är uppe för offensivt satsa. Men det där kan ta riktigt, riktigt illa. Det där tog riktigt illa. Ja, det gjorde det. Armbågen. Tog upp mot huvudet och Larsson blir liggandes. Ja. Och då får AIK möjligheten. Helsingborg med Henke Larsson som försöker då ge de sista taktiska direktiven som ska säkra 3-1. Ska vi se vad som händer. Ah, det ser inte så bra ut för Henrik Larssons lagkapten. Han blir fortfarande liggande och båren finns på plats. Ja, den där tog riktigt otäckt. Jag tyckte inte det var någon... Det var en hård satsning av Sonke Sundberg, men det var ingen... ful utdelad armbåge, utan gick in och träffade väldigt olyckligt. Lite varslös satsning kanske, men inte så att det var medvetet att skada. Jag hoppas att han är okej här efter. Ja, de vill ha upp Peter Larsson på båren. Det är tydligt. De ska då alltså försöka lägga båren in under Peter Larsson. Ja. Alltså sett till matchen hur den har sett ut så har du Martin Hansson har tillåtit en väldigt hög nivå här och jag tycker att det har varit en otroligt rolig match att titta på. Det har varit intensivt, det har svängt åt båda hållen, båda lagen har velat fram och försökt och gått in i dueller utan att riktigt vara oschyssta. Det här var ju en ganska tuff satsning också, som en följd lite av nivån kanske. Det är ju en större risk när man släpper en högre nivå att det händer några allvarliga saker också. Men också bidragit till en otroligt intensiv match. Mm. Det brukar vi tjata om att vi vill se. Internationellt snitt på domarnivån. Alltså bedömningsnivån. Men här är det, ser ju rent bedrövligt ut när Peter Larsson bärs av planen. Ja. En kämpe, han är riktigt tuff. Jag hoppas att det inte är allvarligt så som han ler lite, va? Ja. Hoppas det. Dahlberg nere som mittback. Ja, det blir ju helt säkert ytterligare ett par tre minuter på stopptid. Nej.
Då har ju även Helsingborg gjort sitt sista byte i matchen redan, så att de får ju finna sig att det är en man kort i avslutningen. Ja. Och de matar AIK på naturligtvis, flyttar upp allt de har. Atakora tar en farlig väg, får bollen tillbaka. Boateng som har mycket spring i benen. Jordan Larsson lugnt och säkert. Titta hur han dominerar sina lagkamrater. Att ta det lite lugnt så tar han en tjurrusning själv. Och får hjälp av Atakora som kommer förbi och får i. Larsson blir liggandes. Utanför bild. Ja, det såg inte riktigt bra ut med Jordan Larsson. Nej, det såg inte alls bra ut. Jordan Larsson ligger utanför bild och tar sig till knät. Vi uppmärksammar det senare, för här kommer AIK. Och här får Helsingborg möjligheten att titta till Jordan Larsson. Han är uppe för egen maskin nu i alla fall. Ja. En annan spelare som har sprungit oerhört mycket. Det finns ju några sådana i båda lagen. Ja, verkligen. Det har varit en långa löpningar som match. Nils-Erik Johansson kan inte mota bollen, utan Boateng tar över. Håller undan från Ishizaki, men han är ensam av bara Jordan Larsson med sig. Det är inte bara i och för sig. Hårda dueller och Fåri går in väldigt, väldigt tufft. Ja. Johan Mårtensson, mycket, mycket bra match idag han också. Han kliver fram och städat mittfältet på ett föredömligt sätt. Nils-Erik Johansson och Toho drar på sig en frispark. Och då kan Helsingborg njuta av de sista minuterna. Hemmapubliken ställer sig upp. Helsingborg som ofta är bra på hemmaplan. Reparerar sitt rykte från förra veckan. Ja, men de gör det på det bästa möjliga sätt. Jag tycker de har gjort en sån närlig match. Och det finns inte mycket att klaga på. Släpp till en del avslut från AIK, men AIK är inget dåligt lag heller. AIKs problem att vinna på bortaplan fortsätter. Ja, och det kan bli något som sätter sig i huvudet i längre tid än går. Där går signalen, Anders. Det är 3 poäng för den jublande Jordan Larsson och Helsingborg. Som därmed får lite luft i tabellen dessutom. Viktigt för hemmalaget och naturligtvis ett viktigt poängtapp för AIK. Ja, den här chansen att komma lite närmare toppen skulle de ha tagit, för att då hade de varit bara 5 poäng ifrån IFK Göteborg vid seger här, och då hade det varit helt annat utgångsläge. Så lite jobbigt. Å andra sidan vet jag att många som kommer ihåg 99 när AIK vann här över Helsingborg och hade med 6 omgångar kvar 7 poängs för.